för alla bloggläsare. I dagens inlägg tänkte jag berätta lite om vad för hårprodukter jag använder mig för att hålla håret rött. Så pass som det är, som ni ser. Och för er som inte vet så är rött, blått, you name it, och lite mer komplicerade färgerna betydligt svårare att hålla i liv, hålla vid liv, än kanske blond, brun, svart. Ja. Eftersom att dessa färger, när man väl duschar så blöder det. Alltså, oavsett om det är blått, rött, grönt, ja, så blöder verkligen färgen. Och då finns det lite olika tricks man kan ha, och det är det jag tänkte berätta här och nu. Så vi kör igång. Joikos kolleterapi är nästan måste för min del, eftersom att jag har extension, och då kan man inte fuska tyvärr. Egentligen ska man inte fuska överhuvudtaget, anser jag, och det har jag nog aldrig gjort, för jag har aldrig varit noga med mitt hår och vad för produkter jag använder. Hur som helst, det här har jag berättat i ett annat inlägg. Den här produkten är verkligen jättebra, den är bland annat kolleprojektor, och den är dessutom för skadat reparera, för skadat hår. Eftersom att oavsett om du har blont, rött, lila, svart, så funkar den här ändå, eftersom att när du färgar hår så skadas det. Det spelar ingen roll om det är brunt eller om det är någon mer komplicerad färg, utan det skadar håret, och då är det bra att ha bra schampo till att, ja, när det hans. Balsamet jag har är också från samma serie, och det brukar jag ha i ungefär 5 minuter. Schampot schamponerar man och sen häller man ut. Jag hoppas folk förstår det, men i alla fall, balsamet är jättebra, jag verkligen rekommenderar det. Det ger, det luktar, vänta jag ska se. Alltså det luktar väldigt fräscht, det luktar väldigt gott, alltså liksom fräscht gott. Shampoo, nu har jag råkat mist, alltså typ, den flög i märket för något tag sedan. Ja, det luktar också jättegott. Så att de här shampooerna tycker jag är jättebra. De kostar som sagt en del, jag tror de kostar 400. Någonting sånt där tillsammans. Eller så köper man en åt gången. Beroende på. Men balsam är ju någonting måste. Eftersom att vi som har lite mer komplicerade färger är jätteviktigt att vi har bra produkter till våra hår. Och då skulle jag rekommendera Joikos produkter. Det finns också en annan serie. Fast då är det bara. Jag vet inte om det heter kolleprotector. Men kolleprotector. Men i alla fall. Det finns bara för färgat hår. Men det här, jag anledning till att jag använder det här är för att det är skadat. Och för att inte missfärga håret när man duschar. Så det är egentligen därför jag använder dessa överhuvudtaget. För att oavsett om du färgar, som sagt, vad för färg du använder, så sliter på håret. Så det är därför jag använder dessa. Färgbomben har i ungefär 20-25 minuter. Och det står egentligen att man ska ha i den 3 minuter. Men personligen tycker inte jag att den gör sitt jobb. Om man säger så. Och jag vill gärna ha ett bra resultat när jag kommer ut från duschen. Så jag kör 20-25 minuter, även om det står 3 minuter. Men som sagt, det kanske är där jag rekommenderar. Men det är så jag gör, och då får jag den röda färgen jag får. Den här färgbomben är i cirka 10 minuter. Och det är när det återstår cirka 10 minuter kvar. Från att jag ligger i Fire Red till att jag ligger i den här. Så när det har gått, eller när jag har kvar cirka 10 minuter från att jag har lagt i Fire Red, så ligger jag i den här. Och låter den verka i 10 minuter. Som sagt, det står även på den att man ska lägga i 3, eller ha i den 3 minuter. Men jag kör 10 minuter för att jag vill ha mitt resultat. Och anledningen till att jag vill ha den här, eller använder mig av just Purple Red, är för att jag vill ha en lite mer ljus lila röd färg. Jag vet inte om ni har lagt märke till det, men om ni ser på mitt hår så ser, är det inte liksom direkt så där Fire Red, utan det är lite mer lila rött. Eller om man säger väldigt ljus lila rött eller mörk lila rött, jag vet inte riktigt. Men det är nämligen my secret combination. Och så hoppas jag att detta videoinlägget blir jättebra för er, och att någon kanske tyckte det var lite extra bra. Om ni funderar på att färga håret rött eller tona det till exempel, så vet ni lite vad för produkter jag använder mig av för att behålla min röda färg. Men som sagt, du behöver inte ha båda färgbomberna. Utan anledningen till att jag har två är för att jag vill ha lite mer lila inslag i mitt röda. Men som sagt, det räcker med gott och väl att ha bara Fire Red. Och jag tycker dessa produkter är great. Så jag rekommenderar dem verkligen varmt. Och en till viktig grej. Oavsett om du har blått eller grönt eller rött till exempel. Så är det inte glamoröst. Långt ifrån glamoröst. Det är att använda kallvatten. För ju varmare vatten du har, desto mer blöder håret. Du förlorar mer färg. Så
Det är kallt vatten som gäller tyvärr när ni har applicerat i själva bomberna så att säga. Det är inte skönt. Det är långt ifrån skönt. Men det är så värt det, för då får man en snygg färg och det är betydligt. Tänk så här. Jag brukar tänka så här. Jag fryser hellre en liten stund än att gå med missfärgat och fult hår. Det väljer man helt och hållet själv hur man vill se ut. Men det är min åsikt. Och sen till värmetänger, plattänger. Använd er av olika sorters av värmeskydd. Jag använder mig av Joikos. Och jag tycker Joikos rent generellt är superduper. Alltså jag skulle, finns det färgbomber? Kommer det ut färgbomber på Joikos? Jag kommer köpa dem, absolut. Men som sagt, värmeskydd. Ett måste för oss som har rött eller lite mer speciellt hår. För att behålla det röda. Men ja, jag hoppas att den här videon inlägget blir jättebra. Så hörs vi mer en annan dag. Och ja, jag länkar testa nedanför för er som följer min YouTube-kanal, så lägger jag vidare via bloggen där allting finns. Och för er bloggläsare så ser ni down below. Så hörs vi mer en annan dag.